På förskolan Ögonstenen i Vännäs får barn och pedagoger varje dag njuta av hemlagad mat från skolans kök. Det lilla skolköket har fått vara kvar trots hot om neddragningar till förmån för de så kallade mottagningsköken. Dessutom är Ögonstenen nästintill unika då de varje vecka lagar och äter maten tillsammans utomhus. Matlagningen blandas med pedagogik och samarbete mellan både barn och vuxna. Pedagogen Tina Ögren berättar mer. Ja, men vi ser det som en stor tillgång i hela vår verksamhet att ha vällagad mat. Både att man ser att barnen får vara en del av köket och maten. Att de får vara en del av det, det som äts och det som lagas. De får prova smaka, de får lära sig förståelse, kanske lite vart mat kommer ifrån. Sen ser vi också det där samarbetet att genom att barnen har närhet i köket så blir ju Sofia som är kock en del av pedagogerna på hela huset. Så att det flyter som ihop. Vi ser vikten av att det är så sammansvetsat, det är ju att vi har varandra tillsammans. Matlagningen handlar inte bara om att hacka grönsaker och vispa. När det är utelunch på schemat får man göra annat också. Men vad egentligen? Dennis, Hilma och Sixten berättar. Vi tar fram grejer från Sofias kök. Och vi ska laga mat med henne. Är det roligt att få vara med och laga mat? Ja. Vad är det som är roligast? Och laga mat. Har ni någon favoriträtt? Jag vet, det är faktiskt korv. Och var det lite korv som skulle lagas idag? Ja. Och lite bacon och lite potatis och lite sås. Men brukar ni få laga mat hemma också och visa vad ni har lärt er? Ja, makaroner. Och korv. Vad brukar du laga för mat hemma, Dennis? Korv. Brukar du laga korv? Och makaroner. Okej. Är du bra på det? Ja. Är det någon som vill bli kock när ni blir stor då? Ja! Jag. Jag brukar bli krossproff. Jag vill bli krossproff. Men vad spännande. Ja, men ska vi gå och se hur det går att laga mat då? Ja. Sofia Söderlund har arbetat som kock på förskolan Ögonstenen i 5 år och trivs verkligen med sitt arbete. Det här är helt fantastiskt. Det här är min grej, min passion, att få elda och laga mat ute. Är det någonting som hör vardagen till just det här utomhusköket? Ja, vi gör det här på Ögonstenen en gång i veckan under hela våren och hela hösten så länge det är väder. Vad tycker barnen om det? De tycker att det är roligt. De tycker det är kul med elden och få hjälpa till och bära ved. Och de är väldigt delaktiga. De kryddar och ställer frågor. Så det blir en aktiv stund med både pedagogik och god mat? Ja, absolut. Att jobba tillsammans med barnen är ju, ja, men det är ett naturligt sätt med maten. Att få in både matematik och vad som är nyttigt och med maten. Och, ja, det finns jättemycket man kan få in. Vad står på menyn idag? Idag så blir det en slags pytt med potatis och lite morötter och korv och bacon och annat smått och gott. Och jag hoppas vi får smaka. Ja, det får vi, självklart. Önskelunchen är en regelbunden favorit hos barnen. En dag i veckan, eller en dag varannan vecka blir det, så får barnen önska. Och då är det utifrån vilken sorts mat det är. Om det är fisk, då får de önska en fiskrätt. Och nu har vi börjat med att den här stora gruppen har det ansvaret. Att de får lägga fram olika maträtter. Och sen gör vi en uteslutningsmetod. Vem har röstat på flest maträtter? Och till slut så kommer de gemensamt fram till vad de vill ha just den dagen. Och så beställer Sofia in maten och så lagar hon den sortens lunch.
till alla. Och då blir det ju som mer också planterat i verksamheten att barnens åsikter och tankar är viktiga. Att de är också en del av vårt kök, lika väl som köket är en del av vår verksamhet. Så att, ja, jättekul. Dagens lunch är serverad och trots det lite regntunga och mulna vädret syns inga sura miner, tvärtom. Och maten, den slukas med god aptit. Bästa god maten!